Chegou, tu foi, chegou eta, ela chegou, tu foi, fente, chui, ela chegou, et, chegou, chui. Det beror på vilket matte du läser. Okay. Vilken matte, inte vilket. Det röda partiet ökade sin väljarandel enligt den senaste opinionsundersökningen från 40 till 44%. Så vi har gamla värde, vi tittar på röda först. Röda. Så har vi gamla värde som är 40%. Nya värde som är 44%. Skillnaden måste vara 4 procentenheter. Förändringen då? Så får vi skillnaden dividerat med det gamla värdet. Så har vi 4 dividerat med 40. Så får 4 där. 4 så har vi en tiondel. Som är. Replicerar med 10. Så får vi 10 hundradel. Eller 10%. Den har ökat 10%. Den gröna då. Hoppas att ni ser vad jag skriver. Jag ska skriva med grön penna, tänkte jag då. Okej, hoppas att det funkar. Gröna. Så, gamla värde. Är det 5,5%. Nya värde. Är det 7,5%. Skillnaden. Måste vara 2,02 procentenheter. Enheter. Så förändringen då. Ser vi gamla värde. Nej, skillnaden 2,0. Det är där det gamla värde 5,5. Så får vi 2 dividerat med 3,5. Nej, 5,5. Alltså 5,5. Så fick vi 0,3636. Så har vi 36,4 kanske procent. Och om jag ska konstatera, då hade gröna ökat mest. Ni vill ha lösa det på annat sätt så visar jag också. Vi tittar på röda först. Så förändringsfaktor är lika med 44 dividerat med 40. Så får vi, om vi tittar med 4 där, med 4 där så har vi 11 tiondelar. Ökar vi med 10 och ökar vi med 10 så har vi 110 hundradelar. Så har vi 110%. Så förändringen är 110%. Så det här med 100%. Så får vi 10%. Är förändringen. På andra, gröna. Så har vi 9 är 7,5. Dividerar med 5,5. Så får vi 7,5 dividerar 3,5. Varför 3,5? 5,5. 7,5 dividerar med 5,5. 1,3636. Det blir här med 100%. Då har vi 136,36. Eller lika med 136,4%. Så förändringen då.
har vi 136,4%. Subtraherar med 100%. Så fick vi 36,4%. I er bok som har hon lagt 36% bara. Okej, okay, analyserar vi mer så kan vi kan konstatera att den röda har ökat mest i procentenheter jämfört med den gröna. Men den gröna har ökat mest i procent jämfört med den röda.